Åh, gud vilken skön dag. Vi är lediga, vi är på semester, slipper gå till skolan. Vad ska jag göra idag? Kanske borde gå utomhus. Ja, jag ska kolla vädret. Åh, solen skiner och det är jättevarmt och skönt. Yay! Jag ska säga till Julian. Vi kanske kan gå till stranden eller något. Åh, han sover fortfarande. Han är så himla tråkig. Jag går väl själv då. Ska jag kolla om David har skrivit först? Ja, jag kollar om han har skickat någon mail. Han har inte hört av sig. Ja, jag kan inte sitta här och tänka på honom hela tiden. Nej, nu lägger jag undan laptopen. Jag går till stranden. Mamma och pappa kanske är uppe. God morgon. Jag tänkte gå till stranden. Hej älskling, vill du inte ha frukost först? Nej, jag är inte hungrig. Jag kan ta någonting sen. Jaha, är det roligare att gå till stranden än att vara med oss, eller? Nej, jag är bara inte hungrig. Jag går till stranden nu, okej? Ja då, men var försiktig bara. Åh gud, sanden är helt silkeslen. Åh, en luftmadrass. Jag kanske kan använda den och flyta på bara. Gud, vilken skön dag. Mamma och pappa verkar sitta där uppe hur länge som helst. Vad ska jag göra? Åh, gud, jag får inte ramla av. Jag kan inte simma. Okej. Det här var bättre. Yay! Åh, det här är hur skönt som helst. Vad är det där för någonting? Jag måste gå och kolla. Pappa! Vad är det där för någonting? Jaha, det där. Det är jetskis. Man kan hyra sådana. Ah, är det sant? Ja, fast man måste ju gå med en vuxen. Åh, snälla pappa, kan inte vi hyra en sån? Okej, jag ska kolla med mamma. Okej, ja. Tack snälla pappa. Claudia, vi har ett problem. Nu har jag lovat Hanna att åka jetski, men jag är jätterädd för vatten. Du får åka med henne. Okej då. Jag kan ta henne. Pappa, är du rädd för vatten? Okej Hanna, gör dig redo. Vi ska åka jetski. Jag ska bara byta om först. Är du klar? Upp. Hoppa upp här bakom mig. Eller sitt framför. Ja, mamma, gud, vad kul det här ska bli. Hoppa upp nu. Pappa, jag vill också åka. Emma, du är för liten. Du får vänta några år. Men jag vill åka precis som Hanna. Okej, Hanna, håll i dig nu. Okej. Okej, nu åker vi. 1, 2, 3. Woho! Åh, gud, vad häftigt. Åh, det går så fort. Åh, mamma, det här var jättekul. Okej, vi ska köra lite fortare. Så håll i dig ordentligt nu, Hanna. Åh, akta, akta. Det är en flicka i vattnet. Mamma, akta. Åh, nej, Hanna. Hur gick det? Gjorde du illa dig? Aj, mamma, det gör ont. Åh, få kolla. Nej, du är okej. Men det blöder ju. Aj, kolla här. Ska vi till sjukhuset? Nej. Hanna, jag är sjuksköterska. Jag kan plåstra om dig själv. Jag lovar, det är ingen fara. Det kommer bli bra. Men det ser ut som det blöder jättemycket. Det ser bara ut så för att vi har varit i vattnet. Jag ska tvätta av dig så kommer du se att det inte alls är någon fara. Sådär, mycket bättre, eller hur? Hur känns det nu? Ah, mycket bättre mamma, tack. Oh! Hanna, vad har du gjort? Du har någonting i pannan. Ah, jag hade en olycka när vi körde jetski. Jetski? Oh, det vill jag också åka. Men vi var och köpte glass så länge. Här, vi köpte den till dig också. Åh, oh, tack så jättemycket.